Tack. 300-talet. Germanien. Talet, oroligheter, germaner och romare, fred eller krig, vilken väg ska vi välja? Nästa. Och vi siktar på att det ska handla om politik, diplomati, rådslag, religiösa riter, ett jämställt live, en jämställd värld. Nästa. Här är våra arrangörer. Nästa slide. 11 till 13 april, 400 kronor, 3 mil söder om Stockholm. Prata med oss, vi finns utanför och runt på Prolog resten av helgen. Tack så mycket!